God morgon och varmt välkomna till Kökets baktips. Idag ska jag bjuda er på en cheesecake som kanske inte är så Instagramvänlig men som är galet god med sin brända, lite skrynkliga utsida och härligt krämiga och fluffiga insida. Den här cheesecaken kallas baskisk cheesecake och det jag börjar med är att vispa färskost och strösocker riktigt krämigt i en bunke. Hemligheten bakom den krämiga konsistensen i en baskisk cheesecake det är att man vispar färskost och strösocker riktigt länge tills strösockret löser upp sig i färskosten. Nu ska jag ner ett ägg i taget, vispa hela tiden innan vi har ner vaniljsocker och citronsaft. Det som är viktigt när man gör den här cheesecaken är att se till att hela tiden skrapa ner den smet som kommer upp på bunkens kanter. För annars får man inte samma härliga krämiga konsistens genom hela cheesecaken. Den här cheesecaken, den är väldigt enkel på sitt sätt. Den har inte ens någon botten så all fokus ligger på själva fyllningen. Men det som kan uppfattas lite svårt, det är när man blandar ihop vispgrädde med vetemjöl. För den behöver göras i några steg. Man börjar med att blanda ihop vetemjölet med en deciliter vispgrädde. Blandar det tills det blir helt slätt så man inte får några klumpar i fyllningen. Går in med en deciliter vispgrädde till innan man går in med resten av vispgrädden. Och sen häller ner det i cheesecake-smeten. Det här ska sen bara blandas ihop och sen ner i springformen. Precis så här slät och fin ska cheesecake-smeten vara när man häller upp den i springformen. Och för att få till den här brända looken på cheesecaken så gräddar man den på väldigt hög temperatur under kortare tid än vad man normalt bakar en cheesecake. Den här ska in på hela 240 grader, mitten av ugnen, över- och undervärme i ungefär 30-35 minuter. Den kommer att resas lite men sen kommer den sjunka ihop och det är sen när den har fått stå i kylskåpet för att stelna och sätta sig ordentligt som den når den ultimata konsistensen. Den baskiska cheesecaken är klar, bränd utsida, riktigt krämig och fluffig insida som bara smälter i munnen. Låt den stå i kylskåpet så länge du bara kan så att den får den perfekta konsistensen. Och receptet det hittar du på köket.se. Ha en jättefin helg. Hejdå!